Nu du, är du med på film? Here I am again. Have a nice weekend. Ja, vi tar för sig. Alexander. Ja. Ja, just det. Jag filmar också. Gött av det bevis här. Ja, nej! Vad mutar du mig med då? För att jag inte ska skadra den. Kola. Ja, just... Nej, nej! Nej, men vad råstark jag. Vadå då? Klagar du eller? Bort den där! Vad rädd du är då? Ta bort Maria! Jag är livrädd. Alltså jag hatar det. Ja, men jag filmar inte längre. Jag är lugnt. Ja. Det är ingen kul! Maria. Ja så. Sitter du här? Sitter du här? Har du hämtat in den andra filmen? Nej. Han sitter här och gör sina jävla kablar hela dygnet runt och lite till. Vadå då? Det är jävla luder efter pengen när vi ser kvinnor. Men tar du allt efter P-program då? Nej, jag ska ha... Men jag kör ju med här idag. Men P-program på SCNC och utsläppar. Då har nog filen på iTest och kör igång på min dator. F:5. Jag tror jag ska ta det. Ska vi ta det? Vilken bra närbild jag fick där då. Ja du Janne, känns som att vara tillbaka i skogen. Känns ganska underbart.
på alla kära vänner igen och ja, egentligen väldigt trevligt. Speciellt dig då, Kristian. Ja. Ja. Underbart är du. Ja, jag ska snälla. Det gick inte det här gången. Ja, värdelöst är det då. Vi kör en gång till. 30 i bil, vet du. Hela tiden. Det är rätt grymt det. Men jag hittar inga filter. Okej, ja, tredje gången gill. Det står 1-1. Men så är det. Nej, det gick inte bra. Vad sa du? Jag hörde inte riktigt. Jag hörde inte riktigt det där, tack. Jag hörde inte riktigt det där. Jo, det är väldigt gott här. Man kan då se då att jag laddar ner här har en bild på någon. Jag vet inte vilket det är. Och vem det är, tror jag prova då. Det är någon. Det är någon är det. Ah, okay. Man kan också se att det är den här personen. Den är ingen fin. Jag laddar ner svävare demo. Jag vet inte vad demo finns. Hix! Vad säger du efter att ha varit här nu i 24 timmar snart? Ingenting. Så, vad gör du här då? Hej Felto. Hallå. Vad gör du? Jag provar på lite bilder här. Det är ett allmänt tråkigt. Skriver. Här har vi tidningen. Jag har en fin hand på den.
Va? Jag vill få.